Nästa. Här visas tre graferna A, B och C. Vilken är funktionen? Svara med rätt bokstav. Okay, vi ska titta A, B och C. Den här B, ni känner igen den va? Det ser ut så här. I är lika med KX plus M. Alltså ni vet vad det är K och vad det är M. Så det ser ut så. Så det skulle se ut så det här. Det här är B. Okej. I A och C kanske ni har inte sett dem riktigt än. Men åtminstone C vet ni redan kanske. När ni ser såna här figurer. Antingen ser ut så eller ser ut så. Det är hela tiden upphöjt till 2. Så det här är ju C. Och den som är kvar är ju A. Mm? Så såna här, när ni har såna här frågor på provet. Ni kan börja med den som ni känner till redan. Och sen kanske den sista behöver ni inte tänka. Som jag har gjort här. Jag tänkte bara på B först och sen C. Därför att C är den ni känner till. Eller det enklaste för mig. Mm?